Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Rod, fredag här i Bern Arena. Träningen precis avklarad. Hur var träningen? Ja, det var bra. Bra energi på grabbarna här och vi bygger på att fortsätta ha den tryck imorgon i matchen. Dagen efter förlusten mot Brynäs, vad har ni pratat om så här dagen efter? Nej, vi pratar mycket om här en kort minne. Vi vet vi har kanske 5-10 dåliga minuter. De gör 3 mål och sen är det svårt att komma tillbaka. Så vi pratar, som jag säger, bygga energi, ha mer positivt i laget och ha en bra match imorgon. För en del, Roddy, jag vet att säsongen kanske inte har startat riktigt som du har velat med poängproduktion och så vidare. Ja. Vad behöver du göra för att få fart på den? Nej, jag tycker samma som igår. Jag tycker att det här är kanske en okej match, men saknas poäng i mål. Så fortsätt samma sak. Jag tycker Bromme och Eklund, vi skapar mycket chanser och vi måste göra det en och sen vi kan lossna upp lite och ha mer självförtroende. Rögle på bortaplan imorgon. Vad vill du se från laget då? Nej, vi vet att det är en svår match där. Bra energi där i arenan. De har en bra tryck från deras fansen. Så spela enkelt från start. Vi vet att de kommer ut hårt. Och första 5-10 minuter Vi skapar någonting och går från där. Vi har haft ett otroligt stöd här hemma i Bern Arena. Något som du vill hälsa till alla fans som följer oss? Nej, tack så mycket. Det är alltid skönt att komma här och spela. Och igår det var inte så bra från oss, men de var här varje match. Fem matcher i rad, hemmastad, slutsålt. Så det är en jätteskön känsla att vi har den här truck bakom oss. Vi åker ner till Ängelholm redan idag. Skönt att komma ner dagen innan. Ja, det är lite längre busstrip, så skönt att gå där dag innan. Tidig match imorgon, så bra sättning att ha en bra match. Härligt, Rod. Bra jobbat med svenskan och lycka till imorgon. Tack så mycket.